Så ser det ut när vi strax ska ut på den sista bort till långsidan här i V5-ans inledande avdelning. Nummer 2, Lucky Base i ledningen. Skuggad av 3, Oman Flax. 6, Chatsy Feyline attackerar i tredje spår. Kommer fram som fjärde samtidigt som 2, Lucky Base. Passerar 1500 meter på kilometertiden 14,0. Ledande 2, Lucky Base in i slutsvängen följd av 3, Oman Flax. Sedan på innerspår 1, Vikens Energy i andra spår 6, Chatsy Feyline. Som 5, nummer 10, Bavol. Vi har dem strax mitt i den sista kurvan. Nummer 2, Lucky Base leder. Där bakom 3, Oman Flax som har lucka utåt. Det är 300 meter kvar. 2, Lucky Base leder för 3, Oman Flax. 1, Vikens Energy. Först in på upploppet, 2, Lucky Base. 3, Oman Flax ut i andra spår för att försöka utmana. Men det är nummer 2, Lucky Base som drygar ut. 100 meter kvar. Galopp 3, Oman Flax. Hans Krebas på väg mot segern här i V5-ans inledande avdelning. Med nummer 2, Lucky Base. Han körde till ledningen och så drog han och så drog han och så drog han lite till. Han höll uppe tempot själv och hästen var inte het utan satt och körde lite på honom hela tiden. Och lämnade de här, drog tussarna och lämnade dem och så fall ju Oman Flax ur reaktionen och då var han ju helt ensam över mål. Och, ja, fin häst! Verkligen spännande. Hade inte startat sedan mitten av mars heller så kommer säkert att gå framåt med loppet i kroppen. Det var något lopp under Elitloppshelgen, sa du va? Ja, jag vet inte vilket det han ska gå har tänkt, men det var häftigt att se honom för han var fin och han har nu tagit 12 segrar i karriären, så att ingen snack om saken att det här var en fin häst. Den här blir spännande att följa faktiskt. Håller med. Vi får en Krebas vinnare alltså i det första V5-loppet på Axvalla den här tisdagskvällen. Resultat av lopp 2 V5s första avdelning. Här segrade nummer 2 Lucky Base med Hans Krebas. 2 nummer 1 Vikens Energy, Kim Eriksson. 3 var nummer 6 Chatsy Feyline, André Eklund. Ordningsföljden är 2-1-6. Nummer 2 Lucky Base är uppfödd av Cher Bert i Belgien. Ägare är Mark Brynell i Belgien. Tränare och körsvän är Hans Krebas. 2. Kör! De blir väg då i V5-inledningen. Invändigt 1, Vikens Energy på utsidan 2. Lucky Base längre utifrån 3, Oman Flax. 2, Lucky Base till ledningen. 3, Oman Flax på utsidan. Sedan följer 1, Vikens Energy. Galopp längre ner. 5, Vackera. Nummer 2, Lucky Base har behållit ledningen. Ned där bakom 3, Oman Flax. Som trea följer 1, Vikens Energy via spåren. Nummer 7, Melby Collector som nu är först i andra spår som fjärde. Medan bakom som två i andra spår 6, Chatsy Feyline. Ledande 2, Lucky Base till 500 meter passerar på 14,4. Leder med 3, Oman Flax i rygg först i andra spår. Nummer 7, Melby Collector. Tredje invändigt 1, Vikens Energy. Andra utvändigt 6, Chatsy Feyline. Fjärde invändigt för 10, Above All. Näst sist i fältet placerad sist i andra spår har vi nummer 8, Viggo Ladej. Avslutar på innen, det gör 9, Tiptoe. Ledande 2, Lucky Base, Hans Krebas ur den andra svängen. Har drygt 1200 meter kvar, närmar sig 1000 meters passeringen. Leder med dryga längden före 3, Oman Flax och 7 Melby Collector. Varvet på 13,8. Längre ner som trea på innerspår 1, Vikens Energy. Andra utvändigt 6, Chatsy Feyline. Har bakom sig 8, Viggo Ladej i tredje utvändigt. Avslutar på innerspår 10, Bavol och 9, Tiptoe. Så ser det ut när vi strax ska ut på den sista bort till långsidan här i V5-ans inledande avdelning. Nummer 2, Lucky Base i ledningen. Skuggad av 3, Oman Flax. 6, Chatsy Feyline attackerar i tredje spår. Kommer fram som fjärde samtidigt som 2, Lucky Base. Passerar 1500 meter på kilometertiden 14,0. Ledande 2, Lucky Base in i slutsvängen följd av 3, Oman Flax. Sedan på innerspår 1, Vikens Energy i andra spår 6, Chatsy Feyline. Som 5, nummer 10, Bavol.
Vi har dem strax mitt i den sista kurvan. Nummer två, Lucky Base leder. Där bakom tre, Oman Flack som har lucka utåt. Det är 300 meter kvar. Två, Lucky Base leder för tre, Oman Flack. Ett, Vikens Energy. Först in på upploppet, två, Lucky Base. Tre, Oman Flack ut i andra spår för att försöka utmana. Men det är nummer två, Lucky Base som drygar ut. 100 meter kvar. Galopp tre, Oman Flack. Hans Krebas på väg mot segern här i V5-ans inledande avdelning. Med nummer två, Lucky Base.